Johansson och jag lämnar över till er omedelbums. Välkomna. Ja, vi ska dra igång med en film här som vi hoppas ska starta. Ja, jag heter då Lisa Johansson och jag är till vardags småljusveterinär och bor med min man och våra fyra barn på en gård i Småland, i Lanna. Och snart ska vi få se jobbannonsen som jag nappade på förra året. Som jag såg som en unik möjlighet att få uppleva en ny kultur och hur det är att leva som en fattig kvinnlig jordbrukare i Zambia på riktigt. Och snart kommer det här. Världens tuffaste jobb är ju ett projekt där man uppmärksammar just hur fattiga kvinnliga jordbrukare i Afrika, hur deras situation är och sprida kunskapen om den. Ja, jag fortsätter berätta, den här tekniken är inte med oss idag uppenbarligen. Jag heter Helena Escher och jobbar på WeEffect som är den organisation, en biståndsorganisation som står bakom det här projektet Världens tuffaste jobb. Och varför gör vi då det här? Jo, det gör vi därför att vi vill, oj, nu hördes jag mycket bättre. Det gör vi därför att vi vill uppmärksamma situationen som miljontals kvinnor på landsbygden lever i hela världen. Och deras situation och hur fattigdom och ojämställdhet sätter stopp för deras möjligheter till utveckling och att lyfta sig själva ur fattigdom. Ska vi göra ett försök med filmen nu? Yes. I'm Florida. I'm married to Mr. Scoofy, handsome man. And I have three children. And I'm a farmer. I'm all very well much thanked to welcome the Sweden Red Dish to visit my home and the family. Jag blev då den svenska kvinnan som fick lov att åka ner till Florida och dela hennes familjs vardag i nästan en månad mitt ute i den zambiska landsbygden. Och det var en fantastisk upplevelse. Och som ni ser här när hon bär vatten på huvudet. Har ni inte provat att bära en sån här vattendunk på huvudet så kom gärna bort till våran monter och gör det. Det är ett väldigt tungt arbete. Och det var så att den närmsta vattenbrunnen var trasig så vi var tvungna att gå dubbelt så långt för att hämta vatten. Och ibland är Florida tvungen att göra det här 12 gånger om dagen. Och det tar en halvtimme att gå och hämta vatten. Och jag blev nästan lika skicklig som en 7-årig flicka och orkade bära 10 liter på huvudet. De bär ju 20 liter. Jag lyckades dock aldrig bli så skicklig att jag balanserade utan att hålla i med händerna. Och av den här upplevelsen så är faktiskt min största lärdom att fattigdom är inte bara brist på pengar utan framförallt är det brist på möjligheter. Det är brist på möjlighet att låta sina barn kunna gå i skolan. Och i det här området det finns inga möjlighet att tjäna pengar på någonting annat än sitt jordbruk. Det finns inga affärer, ingen turism, inga fabriker där man kan jobba extra. Utan man är beroende av den skörd ens jordbruk ger för att kunna försörja sin familj och förhoppningsvis sälja överskottet och kunna använda de pengarna. Ja, det är ju så att fattigdomen har en kvinnas ansikte. Anledningen till att vi tycker att världens tuffaste jobb innehas av en sån här kvinna på landsbygden, det är att 75% av alla extremt fattiga i världen, det vill säga de som lever på under 17 kronor om dagen, bor just på landsbygden. En majoritet av dem är kvinnor. Kvinnor är också mer utsatta för till exempel klimatförändringar eller andra typer av kriser. Och utsätts för mer diskriminering när sånt händer.
Det finns siffror från FAO som visar att om kvinnliga lantbrukare hade samma möjligheter som manliga, det vill säga samma tillgång till utbildning, till teknik, samma möjlighet att bestämma vad som ska odlas till exempel, då skulle mellan 100 och 150 miljoner fler människor slippa gå hungriga i världen. Så det är verkligen så att jämställdhet är ett sätt att komma åt fattigdomen. Men Lisa, hur var det här med jämställdheten? Hur pratade de om det i Floridas familj och det samhälle där du var? Ja, men Floridas familj var ovanligt jämställd. I det här samhället är det många som har månggifte, så man har både två och tre fruar. Men Milner respekterar verkligen Floridas åsikter och de tar gemensamma beslut om sin ekonomi bland annat. Men han är ju då väldigt stolt över att han kan och att han fortfarande lagar mat även om han är gift, för det är normalt sett inget som gifta män gör. Men det är ändå Florida som gör det mesta av arbetet. Det är hon som gör hushållsarbetet, sköter hemmet och även mycket av det hårda kroppsarbetet ute på åkrarna. Medan Milner är den som får åka till marknaden och sälja skörden. Och innan han åker hem från marknaden så blir det både en och två marknadssupar. Något som jag är helt säker på att Florida inte skulle använda pengarna till. Nej, det är ju så att Floridas familj är ju inget undantag i världen. Kvinnor har ofta huvudansvaret för hushållsarbetet, för hemmet och barnen. Och det är ju obetalt arbete naturligtvis. Och det gäller i Sverige och det gäller i Zambia. Det finns en statistik som visar att kvinnor i genomsnitt lägger 18% av sin tid varje dag på obetalt hushållsarbete, medan männen lägger 7%, och det är alltså ett genomsnitt som gäller alla länder, inklusive Sverige och Zambia. Och förutom en ökad arbetsbörda så innebär det naturligtvis att det tar en väldig massa tid att hämta vatten 10 gånger om dagen. Det tar upp jättemycket av ens dag, tid som man hade kunnat ägna åt att till exempel utbilda sig, ägna åt jordbruket eller kanske att göra någonting annat som är inkomstbringande vid sidan om. Så det här är verkligen ett stort hinder för kvinnor. Kan inte du beskriva lite hur en vanlig dag såg ut hos Floridas familj? Ja, vardagen är ju enormt tids- och arbetskrävande. Florida är den som kliver upp direkt när solens strålar börjar ljusna upp det. Hon sopar gårdsplanen så den blir fri från djurspillning. De dagar man har råd att äta 3 mål av mat så gör hon frukost, vilket jag faktiskt tror att de inte alltid gör när inte jag är där. Hon hämtar vatten, hon tvättar, hon diskar, skickar barnen till skolan, samlar ved, tänder elden, lagar mat. Allt sånt som jag också gör hemma, men jag har ju alla hushållsmaskiner till hjälp som underlättar och snabbar upp det här arbetet. Och dessutom så gör hon det hårda kroppsarbetet ute på åkrarna. Och det är hacka ogräs med en hacka. Finns ju inga traktorer och maskiner som hjälper dem där heller. Och den här familjen är lite ovanlig för de har bara 3 barn. Normalt sett har de flesta 10 barn och mer däröver. Och jag kan tänka mig, har man 10 barn som man ska få vardagen att fungera, då blir det ingen tid över till någonting annat än att sköta hem och familj. Och det var som Florida sa, en kvinnas arbete tar aldrig slut. Nej, det stämmer på många sätt. En sak som vi på IFECT jobbar väldigt mycket med vad det gäller den här frågan, det handlar om rätten till mark. Har man inte rätt till sin mark så har man väldigt lite möjligheter att utveckla sitt jordbruk eller investera. Det är ingen som vill investera i mark som man inte äger och som man inte vet om man kommer få. Det här är ett jättestort problem i stora delar av världen, att människor arbetar på mark som de inte har rätt till. Och även om familjen har rätt till mark så är det ofta så att det är mannen som står på alla papper. Det är mannen som har juridisk rätt till marken. Och det här gör att kvinnorna är i en ännu mer utsatt situation. De har ingen möjlighet att ta lån till exempel. Man har ingenting att lämna som säkerhet. Skulle mannen dö så är det troligt att man blir bortkörd från sin mark av mannens familj. Man har ingen som helst rätt till den. Det är också så på många ställen att även om det finns juridisk rätt till mark, att kvinnor och män har samma rätt, så är det sedvanor och traditioner som gör att man inte kan utnyttja den juridiska rätten. Och det här är ju ett jättesvårt arbete att påverka de här traditionerna och sedvänjorna. Något som man får jobba väldigt långsiktigt för att lyckas med. Och det här tror jag stämde för Florida och Milner också, eller hur? Det här med marken. Ja, familjen har 2 stora mål i livet. Det ena är att alla barnen ska kunna gå färdigt alla 12 årskurserna i skolan. Och det andra är att en gång ha råd att köpa sin egen gård. För de äger inte marken i juridisk mening utan ärvde gården av Milners far när han dog.
Men när han dog så bestämde de traditionella ledarna att marken skulle styckas upp och man fick bara behålla en mindre, också mindre bördig mark. Familjen har nyss byggt färdigt sitt hus och det ger dem en ökad trygghet, men de riskerar fortfarande att ledarna kan bestämma att de ska flytta därifrån. Och det ger ju en otrygghet att inte veta om man får behålla sin mark, vilket kan göra att man drar sig för att göra investeringar som i det långa loppet skulle vara bra för en. Och man är inte så himla orolig att man ska behöva flytta nu, men man är ganska säker på att den dagen någon av dem dör, då kommer marken styckas upp igen och man får behålla en mindre del, vilket gör att de som lever kvar har mindre att försörja sig på. Och särskilt för kvinnor är det här extra sårbart, eftersom om mannen dör så kan de bli bortkörda från egendomen. Tidigare var det så att någon av mannens bröder ärvde änkan och barnen, vilket till viss del gav dem en trygghet, men de kunde också hamna hos en man som inte alls var intresserad av någon ny fru och fler barn att mätta. Och teoretiskt sett så kan jag förstå idén med att man har en ledare som rättvist fördelar marken till den som behöver det bäst. Men i praktiken så är det här människor, och vi vet att oegoistiska människor som bara tänker på andras bästa finns det inte så många av. Och de försöker då spara för att ha råd och köpa den här gården, men det är väldigt svårt när man är lantbrukare, för man är beroende av vädrets makter. Man märker av klimatförändringarna väldigt mycket. I år kom regnen en månad senare, vilket gör att man fick så en månad senare. Man skördar en månad senare om inte alla grödorna har torkat bort, vill säga. Och man får också pengarna en månad senare. Och lever man precis på gränserna och marginalerna så är en månad väldigt länge att vänta på pengarna. Och det är ju något av det som gör jordbrukare till ett av världens tuffaste jobb. Att hur duktig man än är, hur hårt man än jobbar, så kan man ändå riskera att mista allt för att man inte har vädergudarna på sin sida. Och det är så att katastrofen är inte längre bort än en storm eller ett benbrott. Nej, det här är ju flera aspekter som vi pratar om när vi pratar om det här med jämställdhetseffekten och vad som behövs för att man ska kunna komma ur fattigdomen. En annan aspekt, det handlar om boende, om hus. Värdigt boende, det är en mänsklig rättighet, och ett värdigt boende, det är inte bara tak över huvudet, utan det handlar om att ha en dörr att låsa om sig, att känna sig trygg, att slippa bli vräkt, att kunna ha grundläggande sanitet och vatten. Och trots att det är en mänsklig rättighet. Ja, förlåt. Är det här bättre? Att trots att det är en mänsklig rättighet med ett värdigt boende, så finns det 1,8 miljarder människor som inte har ett värdigt boende. Och jag tror det här med huset var en viktig sak för Florida Milner, eller hur? Ja, och de var med rätta stolta över det nya huset de har byggt. Det är ett stort steg att flytta från en enrumshydda till ett hus som har ett riktigt golv, tegelväggar och ett plåttak som skydd för väder och vind. Och de var väldigt stolta över att de hade ett lås till dörren och att de kunde ge mig en nyckel. Att låset sen krånglade och vi fick klättra in genom ett fönster på baksidan var ju en annan sak då. Och jag var ju lite bekymrad över det här med utedass, men det var faktiskt fräschare än många offentliga toaletter här i Sverige. Men jag fick ju inte lov att gå ut själv på natten, inte för att jag frivilligt skulle vilja gå ut där på natten. Killingarna som käkade dasspappret, som bestod av gamla skolstensiler, de var ganska charmiga. Fladdermusen som blev lite upprörd när jag kom med min ficklampa, den var också okej. Men när de här bauta stora spindlarna började komma sent på kvällen, då föredrog jag en buske istället. Eller jag ska inte säga en buske, för med tanke på giftormarna så ser man till att det inte finns någonting som kan gömma sig där man sätter sig. Och huset har de ju byggt under flera år, för det är ju så att de har inte någon möjlighet att ta lån, utan man bygger lite när man har råd. Ja, det här med rätt möjlighet att ta lån och ha banktjänster, att kunna ta ett lån eller ha ett sparkonto, det är verkligen något som alla inte har, och framförallt inte kvinnor av de skäl som vi har nämnt tidigare. Kan inte du berätta lite kort hur det här var för Florida? Jo, jag tror att de i flesta av de här byarna så finns det lokala spara-låna-grupper. Där man köper andelar som sedan lånas ut under 3 månader som betalas tillbaka med ränta. Och i slutet av året får man tillbaka sina pengar med ränta. Och de allra flesta betalar ju tillbaka eftersom det är vänner och bekanta man lånar av. Och något av det som berörde mig mest när jag var där nere och besökte väveriet som WeEffect har varit med och byggt upp och köpte såna här sjalar,
var att pengarna gick direkt in i spara-låna-gruppen och de kvinnorna som var där lånade alla pengarna. Och det var ungefär 75 svenska kronor per person de lånade. Och jag skäms för att säga det, men 75 kronor gör varken till eller från i mitt liv. Men för de här kvinnorna så gör 75 kronor verkligen en skillnad. Så att det de gjorde där, det var att organisera sig, eller hur? Och låna av varandra istället för att gå till en bank. Och det är ju det som vi på WeEffect tror väldigt starkt på, att man organiserar sig och hjälper varandra. Och man blir också en starkare röst när man vill till exempel förändra lagstiftning eller påverka makthavare på olika sätt. Och det fanns andra sätt de organiserade sig på också i Floridas by, eller hur? Ja, men kvinnan i den här byn såg att alla barn kunde inte gå till skolan för det var för långt bort. Så de organiserade sig och ordnade en byskola så alla fick den möjligheten. Och genom att ge kvinnor samma möjligheter som män så skulle utvecklingen gå så mycket snabbare. Kvinnorna investerar i sånt som underlättar deras vardag. Till exempel att skaffa biogasspisar som man kan driva med boskapsgödsel. En man skulle inte investera, prioritera det för att det är ju inte hans arbete. Och att genom att kvinnornas vardagsarbete som är oavlönat skulle gå snabbare och mer effektivt så kan de använda tiden till att utbilda sig och arbeta och tjäna mer pengar. Och fick de också själva bestämma vad de ska göra av pengarna så skulle de ytterligare effektivisera sin vardag och så är den goda cirkeln igång. Ja, och det är egentligen det här som vi kallar för jämställdhetseffekten på WeEffect. Att om man jobbar med jämställdhet så kommer man mycket längre i kampen mot fattigdom och mot hunger som är två av de globala målen som vi jobbar med. Och jag tror att vi måste avsluta nu. En minut har vi på oss. Då kan jag säga att ni som inte har testat att bära en sån här vattendunk på huvudet, kom bort till vår monter som ligger bakom den här väggen och testa. Det är mycket svårare och tyngre än vad man tror. Men vi har bara fyllt den till en fjärdedel, så att det är ungefär som en sjuårig flicka bär. Så det ska ni nog klara allihopa, tror vi. Och kom gärna och prata mer med Lisa också. Hon finns på plats här hela resten av dagen idag och imorgon också. Och går man in på WeEffects hemsida så kan man läsa min blogg och mina upplevelser. Ja. Och de här kvinnorna, ger vi bara de möjligheterna så kan de arbeta hårt. Vi behöver bara hjälpa dem och ge dem möjligheter till att hjälpa sig själva. Bra slutord. Tack så mycket för att ni har lyssnat.